Chip, som vi säger i Värmland. Välkomna till Karlstad och välkomna till en ny omgång av Vi i femman. Det här programmet det har ni ju säkert sett under många år. Det har hållit på det 30:e året i år. Och inte är det några stora nyheter. Det är ett par lag som ska tävla mot varann. Men ofta brukar det vara spännande att följa med på den resan genom kvartsfinaler, semifinaler, så småningom jumbofinal och final. Totalt 8 program. Huvudaktörerna här, det är naturligtvis lagna. Och Per, var kommer du ifrån? Från Myraskolan i Brämhult som ligger en bit utanför Borås. Ja. Är det en stor skola eller? Ja, sådär. Lagom stor. Vad innebär lagom stor då? Hur många elever är den ungefär? 600. Nej. Oj. Nej, jag vet inte. Ja. 18. Ja, ja. Räknar du det? Hur får du reda på det? Liksom du började där. Du räknade klasser eller? Jag tänkte 25 i varje klass ungefär. Så 18 klasser där. Varför så kan vi inte räkna ut nu? Nej, men de som tittar kanske kan räkna ut det. Anders, vad har du för fritidsintressen? Fotboll. Fotboll? Mm. Spelar du för på plats? Eller center. Center, alltid center? Nej, kanske back. Ja. Är det så att du väljer själv eller? Ja, det brukar vara träna. Tränaren? Ja. Och du kommer alltid med i laget? Ja, för det mesta. För det mesta. Och så Martin. Martin, Anders, Per! Att vinna blir inget besvär! Eira, slå lille! Svara bara rätt! Myros, Myros, Myros! Ja Martin, jag har ju stöd med dig, hör du? Klasskompisarna. Ja. Mm. Känns det i ryggen? Skjuntar de med? Ja, mycket. Har du varit med i tv förut? Ja då, alltså? Lilla Sportspegeln. Lilla Sportspegeln, vad gjorde du där? Ja, tävla. Hur gick det då? Jag fick en ryggsäck. En ryggsäck? Ja. En ryggsäck, här kan du få en bok om du åker ut ett stort praktverk. Annars så går du ju vidare och då blir det ju så småningom penningpriser. Ja. Och sen har vi ett motståndarlag som kommer ifrån Stockholm. Ni har också en hel klass med. Ja. Mm. Går ni på en stor skola eller? Nej, inte så värst då. 400 elever. Ja, det är inte stort för dig. För mig som kom från landet är en jätteskola. Du, Eiraskolan, var ligger den i Stockholm? Kungsholmen. Kungsholmen. Det är mitt inne i stan. Nej, kan man inte säga. Det kan man inte säga. Kungsholmen är inte mitt inne i stan. Domarna protesterar för oss som kom från landet så är det verkligen mitt inne i stan Kungsholmen va? Kommer man från Värmland så förr i världen så åkte man genom Kungsholmen längs kajen där nere. Anders, hur har du förberett dig för den här tävlingen? Pluggat. Har du det? Ja, lite. Lite. Vad läste du på för någonting då? Historia. Historia? Så kommer historia upp, då är det du som är experten. Får väl hoppas det. Ja. Vad har du för fritidsintressen annars? Simmar. Simmar? Oj, ja, då är det ju säsong året runt då. Mm. Tränar du så här väldigt 7 dagar i veckan? Nej, inte riktigt. Inte riktigt än? Nej. Men det gör väl, det kommer nog då? Ja. Oh. Det är bästa distansen? Ja. Oh. Vad är din bästa distans? 50 meter. 50 meter? Bröst. Bröst, 50 meter bröst. Och Anna? Hej. Hej. Välkommen till Karlstad. Tack. Vad har du för specialämnen? Geografi, tror jag. Geografi? Ja. Ja. Då vet vi att Anna tar hand om geografi. Mm. Vad sysslar du med på fritiden? Ja, simmar så. Också? Ja. Minsan. Och din distans då? Nej, jag vet inte. 50 meter också. 50 meter. Ja. Längre är för långt det. Nej, men det är lag. Du är sprinter alltså. Okej, vi ska börja med att det är så här att ena laget ska börja i buren och det andra laget ska börja ute. Och för att avgöra det ska vi ha en liten tävling om ni går ner på golvet. Och så kan ni ställa er framför... Så mycket krångbjör här. Ni får varsin hammare åt mig. Varsågod. Så kanske ni ställer er med ryggen mot mig lite grann så att vi kan se med kamerorna här va. Så. Så. Och du kommer över lite grann här också va. Så vi har en mitt i stolpen där. Så där va. Ja, det här är så enkelt. Ni förstår vad ni ska göra eller?
Det är helt enkelt så att det laget, fort ni har spikat i en spik så håller ni upp hammaren i luften. Och det laget där de tre hamrarna i luften först har vunnit. Förra platser, färdiga, kör! Ja. Ja. Det var faktiskt ingen tvekan om det var Myråsskolan som segrade. Varsågod, där får ni den namnskylt eller skylten på eran skola. Så jag frågar, vad väljer ni nu då? Vill ni sitta inne i buren först eller vill ni? Buren. Spännande var det där raketen, ja. Sätt dit skylten då, och då sätter ni skylten där borta. Och jag går till domaren. Ja, jag håller på att städa här som du ser. Domaren byter skyltar där, ja. Ja. Ja, Lennart, eftersom det första programmet, ska du berätta lite om reglerna? Du har ju varit med i 30 år, du. Ja, syns det. Nej. Men jag känner mig som en gröngöling och debutant i sammanhanget, så att du kanske ska berätta lite grann. Ja, går till. Det ska jag göra. Det är på det här sättet att vi kommer att ha 8 frågor i de här 4 första programmen. Och de är utav växlande karaktär. En del är praktiska frågor och en del är rena kunskapsfrågor. Och ni får naturligtvis poäng. Ni kan få 2 poäng, ni kan få 4 poäng, ni kan få 5 poäng. Och på en fråga får ni faktiskt 6 poäng. Och det betyder att man kan faktiskt få 23 poäng totalt om man svarar på alla de här frågorna på en enda gång. Under den här tävlingen. Och då är det så här att... vi kan väl säga så här att vi måste ju faktiskt ha en segrare varje gång. Och de här segrarlaget, de går ju vidare, och de som förlorar, de ska få lite priser som du redan har sagt. Men vad som är viktigt är att om ni står på samma poäng vid den 8:e frågan, när den är färdig, då måste vi slå ut något lag. Så är ju våra regler, och då har vi 3 utslagsfrågor som vi använder. Och skulle det vara lika illa då, vad gör vi då, Bengt? Ja, då får du ta fram en peng här. Ja, då singlar vi slant. Då måste vi lotta nämligen, ja. För vi har ju begränsad sändningstid. De som går vidare, de tävlar om priser. Första priset 25 000 kronor, andra priset 20 000 kronor och tredje pris 15 och fjärde pris, vi gör sådant också, är 12 500. Så är det. Tack så mycket, domaren. Och sen så är det så att vi har en spelman, en stillsam liten spelman som ska då och då sätta några toner till vår förnöjelse. Ja, Tommy Gustafsson. Kan vi få ett litet smakprov? Ja. Jag försöker hålla en seriös och stillsam profil. Det tackar du. En spelman som sprider trivsamhet i studion. Och där blir svängiga toner och där blir också säkert mycket stillsamma toner ibland. Som vanligt kommer det ju telegram och sånt här då till klasserna. Jag ska ta ett från varje skola. Myråsskolan i Brämhult. Vi sitter här och håller tummar och ler, för vi är mycket stolta över er. Att ni har kommit så här långt är fantastiskt roligt. Och om ni vinner idag är det helt otroligt. Heja, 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 elever och personal på Myråsskolan. Ja, det är fint. Heja våran Eira-femma, ropa alla vi där hemma. Ni är bästa Stockholmslaget, vinn nu även detta slaget. Lycka till, önskar alla på Eira-skolan. Ja då så, det var ju en lång uppkörning. Nu kommer själva tävlingen. Är ni beredda? Fråga nummer 1 är en aktuell fråga. En undersökning i 19 skånska kommuner med drygt 74 000 skolelever visar enligt TT att allergiska sjukdomar och diabetes ökar bland skolbarnen. Fråga A. Vad betyder förkortningen TT? B. Vilket annat svenskt ord var för vanligt för sjukdomen diabetes? 30 sekunders betänktid från och med nu. Där är betänketiden slut. Aktiviteten har varit stor bland lagarna.
Och jag får be om ett svar då. Och då ska vi se att buren är bortkopplad. Jag ber Eiraskolan svara. Och på A säger vi tidningarnas telegrambyrå och på B sockersjuka. Domaren har uppfattat svaret? Ja. Då går vi vidare och får buren inkopplad. Och Myråskolan, vad säger ni? På 1A svarar vi tidningarnas telegrambyrå och på B sockersjuka. Ja, det är bara att konstatera att det blev 2-2. Nu till köksregionerna på Drottningholms slott. Här pågår familjens arbete med julkorven. Prins Carl Philip är maskinist vid assistenten. Kronprinsessan Victoria och prinsessan Madeleine har andra uppdrag. Hur många meter är det? 6 meter. Här, stopp! Vadå? Vad säger du? Ja! Ser de ut sen? Så knyter vi. Det är du som fixar hur tjockleken på korven. Eller hur? Jo, det är bara att dra dig lagom hastighet så får du lagom tjockleken. Den här typen av korven är väl ganska. Du ska ha sådana stora tjockleken. Ja, min son. Så där går det alltså till hos kungafamiljen när de gör julkorv. Här i Värmland så gör vi väl mest Värmlandskorv. Hur är det någon av er? Har ni provat att göra korv i Eiraskolan? Nej. Aldrig? Hemma en gång. Har du varit med en gång? Ja. Och här då i Myråskolan? Ja, fritids. Jag har faktiskt gjort det. Ja. Då vet ni hur det går till. Nu är skolan då inte så mycket om korv. Eller frågan är inte så mycket om korven. Utan frågan är mera om kungafamiljen eller... I vårt land har vi kungadöme. Det finns ett annat ord för kungadöme. Vilket? Det är frågan nummer A. Och B. I Finland har de en president som statsöverhuvud. Vad kallar man ett sånt statsskick? 30 sekunder från och med nu. Omgången. Det innebär att betänketiden är över och vi ska se att Myråskolan är bortkopplad. Eiraskolan får vi be om ett svar. Ja, på A säger vi monarki och på B säger vi republik. Ja, och då kopplar vi in buren. Får vi be om ett svar? A säger vi, 2 säger vi monarki och 2 B republik. Ja, vi blir så glada här när det blir full pott, så det blir en liten trödelutt då till Tommy här. Då är det 2-2, alltså rätt svar monarki och republik, och ställningen är då 4-4. Jämnt och spännande. Nästa fråga, det är något som vi kallar för bokstavsfrågan. Och det är så att varje lag får välja en fråga, eller rättare sagt en bokstav i alfabetet, vartill jag följer en fråga. Och då får ni lite hjälp på det viset att svaret på frågan börjar på samma bokstav som frågan är uppkallad efter alltså. Så jag får be Eiraskolan att välja en bokstav. P. P. Mm. Och vad väljer ni för någon bokstav? S. P och S. Mm. Då ska jag be att få de frågorna från domaren. P och S. Då tar vi fråga P först. Båda lagen ska svara på båda frågorna. Vi söker ett annat ord för Edens lustgård, där de första människorna levde enligt Bibeln. Och S. Vad kallar man det instrument som läkaren använder för att lyssna på hjärtat och lungorna? 30 sekunder från och med nu. Ja, jag vet. Thank you.
Där gick gånggången och betänketiden är över för den här gången. Vi ska se att buren är bortkopplad och vi ber Eiraskolan om ett svar. Ja, på A så är vi paradiset och på B stetoskop. Domaren uppfattar svaren. Jajamensan. Kopplar vi in buren och vi ber om ett svar. Och på B svarar vi i paradiset och på S stetoskop. Och vet om vi hittar på en ny trullet snart, för vi vet lite törligt det när vi säger Värmland. Paradiset och stetoskop 2-2 och 6-6 i ställningen. Och nu ska vi få en annan typ av fråga. Det är så att om ni tittar under era bord, så under ert skynke där så finns det en påse. Ta upp den på bordna. Det finns en plastpåse. Där, lagna letar så där, och ni kan öppna plastpåsen. Och sprut, det är lite matvaror där. Det är faktiskt så att i varje påse så finns det 2 deciliter grädde, 1 paket kakao, 1 burk mesmör, 500 gram smör och 1 tandkrämstub. Och frågan, ja, det gäller alltså att uppskatta priset på varorna enligt gällande medelprislistor. Och hur poängbedömningen sker, det kanske vi ska be domaren att berätta innan vi kör igång frågan. Ja, det gäller alltså då att lägga ihop de här uppskattade priserna. Så ni får en slutsumma för vad den här påsen skulle kunna kosta. Och där är det så att jag vet ju då efter gällande prislista hur mycket det ska kosta. Och sen så har jag lite olika ramar för hur, när ni ska få 1 poäng och 2 poäng. Jag har alltså prisläge där ni får 2 poäng och 2 andra prislägen där ni kan få 1 poäng. Det kan jag ju inte avslöja nu som ni förstår, utan det tar vi sen efteråt. Det gäller alltså att komma så nära som möjligt det riktiga medelpriset på dessa varorna sammanlagt. Och ni har 1 minuts betänketid och funderande från och med nu. Vad kostar man tog 5 kronor. 15. Obenhörligen gånggången. Och det är dags att få ett svar. Vi ska se att buren är bortkopplad. Och då ber jag Eiraskolan om ett svar. För jag frågar först, var det svårt eller lätt tyckte ni? Det var svårt. Vad svårt? Är ni inte att handla så ofta? Nej, inte sådana här var det i alla fall. Nej. Okej, okay. Då gäller det att få ett svar. Ja, vi kan se på 70 kronor. 70 kronor? Mm. Och då ska vi koppla in buren. Ja, vi säger så, att... Jag frågar först, Per. Är du ofta och handlar? Ja, ibland händer det att man handlar. Ja, nu får vi reda på lite grann hur prismedvetna ni är nu då. Vi svarar 56 kronor. 56 kronor, svarade Myråskolan. Och då ska vi se vad domaren säger. Ja, det här är ju verkligen spännande att se vad ni har för uppfattning om det hela. 59,30 skulle vara exakt om det var så att man hade träffat på det hela. Alldeles riktigt. Och då är det så här att 58 kronor till 62 kronor, om ni hade sagt det, då hade ni faktiskt fått 2 poäng. Och det är ju då lite förärligt när man då tänker på att faktiskt Myros sa 56. För där har jag då mellan 50 och 57 blir 1 poäng, och sen har jag 63 till 70 1 poäng. Så att vad jag kan finna så blir det faktiskt 1 poäng till båda lagen också den här gången. Ja, och då är... Heja Myros käcka gäng! Det är vi som tar poäng! Myros, Myros!
Miros, Miros! Välkommen till de femman, Anki Bagger. Tack ska du ha. Vad säger ni? Bang bang, är det någon hälsnings... Bang bang. Bang bang. Bang bang. Bang bang. Bang, bang. Ja. Mm. Du, det är inte första gången du är med i femman. Nej, det var för 3 år sedan. Ja. Jag var med en gång också. Men det var från Göteborg. Ja. Mm. Du var aldrig med och tävla när du gick i femman. Nej, det var aldrig med. Ja. Det fanns fick aldrig vara med, vet du. Nej. Men jag kommer ihåg när vår klass testades faktiskt. Fast vi kom aldrig med. Vi var inte tillräckligt duktiga. Nej, för svåra frågor. Ja, det var väl det. Men det har gått ganska bra ändå. Du har gjort en rätt så bra karriär som sångerska. Mm, jag har ju hållit på nu i många, många år. Om man säger, jag är gammal nu. Men 10 år som körtjej och sen 4 år som solotjej då. Och nu har du en ny singelhit. Ja, en hit. Bang, bang. Ja, det är på väg med en hit förhoppningsvis. Ja. Bang, bang. Visst känns det så? Det känns jättebra. Den har fått bra kritik och sådär. Och den har gjort en väldigt rolig video till den också som jag tror uppmärksammas ganska mycket. Mm. Hoppas jag. Roligt. Mm. Du kommer tillbaka i studieprogram. Vad sjunger du då? Coming from the heart sjunger då. Coming from the heart. Ja. Anki Bagger. Ge en jätteapplåd. Men nu har alltså lagen har bytt plats. Vi har Myrosskolan ute nu och så har vi Eiraskolan i buren. Det är dags för andra omgången och ställningen är ju så jämn den kan bli. Eira, Eira, bäst i buren, det är inte bara turen. Eira, Eira, Eira! Ja, ställningen är 6-6. Och nu är det dags för en tipsfråga. Alltså, ni har ett kuvert som ni ska öppna där står frågan nummer 5 på. Där finns det en tipslapp. Och den här frågan är speciell på det viset. Dels kan ni vara med hemma för ni får alternativen i rutan. Det är också så att ni har ingen betänketid. Utan ni får en fråga och får välja ett alternativ, sätta i ett kryss eller två.
Och direkt därefter går vi vidare till nästa fråga. Så, nu har ni lappen uppe, va? Och det har ni också här i Eiraskolan. Är ni beredda? Ni förstår hur det går till? Då kör vi igång. Fråga nummer ett. Vilket av tre följande ord vill du koppla samman med ordet mycel, mycelium? Tror du att det är svampar, sätt en etta. Tror du att det är tistlar, sätt ett kryss. Och tror du att det är kornknar, sätt en tvåa. Fråga nummer två. Vilken av följande tre fornordiska gudar kallades också allfadern? Tror du att det var Thor, sätt en etta. Tror du att det var Frej, sätt ett kryss. Och tror du att det var Oden, sätt en tvåa. Och den tredje frågan. Jag undrar vem som utser Nobelpristagaren i litteratur. Tror du att det är Svenska Akademin, sätt en etta. Tror du att det är regeringen, sätt ett kryss. Och tror du att det är Litteraturfrämjandet, sätt en tvåa. Och så fråga nummer fyra. Hur lång ungefär är Sveriges hela gräns mot Norge? Tror du att den är 50 mil, sätt en etta. Tror du att den är 170 mil, sätt ett kryss. Och tror du att den är 300 mil, sätt en tvåa. Under religionstimmarna har du säkert hört talas om Tiberias sjö. Det är ett annat namn för... Ja, här kommer alternativen. Tror du att det är Genesarets sjö, sätt en etta. Tror du att det är Döda havet, sätt ett kryss. Och tror du att det är Jordan, sätt en tvåa. Och så fråga nummer sex och den sista. Under vilket århundrade hölls riksmötet i Arboga? Tror du att det var 1500-talet, sätt en etta. Tror du att det var 1400-talet, sätt ett kryss. Och tror du att det var 1300-talet, så sätter du en tvåa. Och det var samtliga frågor. Nu ska vi ta in lapparna. Jag hämtar lappen här i buren. Då blir jag få er en lapp. Tack så mycket. Så ger jag domaren den. Och Tommy har tagit in lappen ifrån... Vad ska jag vara på första? Laget. Tack. Ute där, Myroskoan. Och ja, jag ska ge de rätta svaren till er som sitter hemma och tävlat med varandra nu då, förhoppningsvis. Mycel, mycelium. Ja, det hör ihop med svampar. Fråga nummer två. Tre fornordiska gud kallades också allfadern. Vem var det? Jo, det var Oden. Fråga nummer tre. Vem utser Nobelpristagaren i litteratur? Svenska Akademin. En etta är alltså rätt. Hur lång ungefär är Sveriges hela gräns mot Norge? Den är ungefär 170 mil. Ett kryss var rätt. Tiberias sjö. Ja, det är Genesarets sjö. En etta är alltså rätt på fråga fem. Och fråga 6. Under vilket århundrade hölls riksmötet i Arboga? Det var under 1400-talet. Exakt 1435. Det var alltså ett kryss som var rätt. Och det var de sex frågorna. Och nu är det frågan, vad har lagen svarat, domaren? Ja, de är lika jämna som tidigare. De har nämligen lyckats få fram fyra rätt på Myråskolan och fyra rätt på Eiraskolan. Ja, vad månde bliva? Spännande.